till en riktig jävla... Klagepott! Yay! Andra chansen edition. Ja! Ja, det har nu varit andra chansen i Lidköping. Nej, Nyköping! Nyköping, ja. Alltså alla Köping. Undrar varför det är så många städer i Sverige som heter Köping. Enköping, Nyköping, Norrköping, Nyköping, Köping. Det finns säkert fler Köping. Ja, Söderköping. De var alltså i Nyköping. Nyköping var de i. Ja, ja, det stämmer. Så nu ska vi summera lite vad vi tycker om andra chansen. Och vi börjar väl med programmet och programledarna som vanligt. Ja, alltså, jag måste ju erkänna, det vet Rebecca. Igår när vi skulle titta, jag var fett otaggad. Ja, det var. Och jag kände att program, jag var med och tittade, men jag hade mer roligt åt att jag började sy ett par byxor. Ja, man satt där på golvet och bara, vi ska se hur vi ska det. Jag måste säga att jag tyckte att de dödade programmet direkt. Ja. För liksom, vi hade några vänner över och vi var så taggade för vi trodde att Kodjo skulle vara själv. Och vi blev så här astaggade för Kodjo har ju liksom knappt varit med alls känns det som. Han har ju varit borta ganska många program. Och så bara, han ska vara själv, gud vad kul! Aha, ja, och så bara... Prank! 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 Hennes entré, jag fick panik. För de skämtade ju om att de är diver, men det här var liksom bara... Det där var bara divigt. Hon liksom upp och bara, åh, alla älskar mig. Åh, Kodjo, jag räddar programmet. Och man bara, alltså där föll min motivation. Alltså jag bryr mig inte så mycket om det, men jag känner mig berättigad till min känsla av program. Ja. Det här har verkligen beviset på varför vad andra chanser det blir. Det har blivit en balja skit. Ja. Förlåt. Och sen så tyckte jag liksom att de här inslagen med Erik och Marika, alltså Erik var lite så kul först, så här, liksom, jag vet inte. Men sen när Marika skrev exakt samma sak, att vi ska tillsammans, så blev det... Ja. Jag uppskattar början på henne när hon satt där i hockeyhallen och grät och tittade på Mello. Ja, men just att det blev en upprepning och det blev så himla, vi ska vara tillsammans. Finns det något ska vi vara allihop? Det känns börjar kännas forcerat det här. Ja. Varför kan de inte bara förklara, men nu är det så att Erik har kontrakt på att han ska göra det här. Ja, och kort vi ska göra det här programmet där bort. Ja, för det blir väldigt så här fake och vi vet ju att det är fake, därför känns det så fake. Mellanakten vi fick igen var en riktigt bra låt dock, Dotter och Måns. Men återigen var det jag klagade på en låt. Mm. Ja, för det blev ju två musiknummerplaken. Det jag uppskattade absolut mest var ju Kodjos hyllning till sin mamma. Ja, det var jätte, jättefint. Men sen när det blev en låt nästan exakt direkt efter det. Ja, en sån här ny låt man inte hört. Mm. Man vet ju att Hold Me Now har vunnit Eurovision och då får man spela den. Det blir liksom en annan grej av det. Då är det inte en tävlande låt eller man jämför så, utan man bara njuter av en klassiker. Mm. Men nyskriven låt av Dotter och Måns igen som lika gärna kunde ha varit med. Och tävlat, ja. Ja. Nej, så det känns som att den här gick väldigt trögt. Ja, jag sätter det till och med. Jag sätter faktiskt en etta på den här. Ja, jag tycker andra också. Chansen är... Har vi inte gett andra chansen de chanserna de behöver just nu? Jo. Ändra konceptet! Ja! Så nej, men jag håller med. En etta på det här. Det är liksom... Ja. Det fanns små moment som var bra, men överlag var det liksom... Jag går enbart på Kodjos mamma. Varför är den inte fick noll med? Ja, men precis. För det var absolut det finaste. Ska vi gå över till duellerna då? Ja! Så... Surprise, surprise! Ja, du tippade ju faktiskt helt rätt. Och jag kände när vi satt och tittade att du hade rätt. Ja. I de två sista duellerna som jag var lite osäker på. Men nu när man verkligen såg och hörde dem när de möttes, då kände jag också att men det kommer nog sluta så som en sagt tror. Vi kan väl dra plåster direkt och säga att för de som kvalificerade sig. I första duellen vann Anna Bergendahl. Ja. I andra vann Nano. Ja. I tredje vann... Lisa Ajax. Och i fjärde... Arvingarna. Yes. Ja, det är de fyra som gick till final. Och jag var ändå nöjd med resultatet, känner jag. Jag var ändå så här, jag var ändå glad igår kväll. Jag var inte nöjd. För mig blev det en bekräftelse på just det här. Korruption. Jag tänker till och med säga korruption i systemet. Hur det är planerat och sånt. Ja. Och det är ju skittråkigt. Ja, det är ju skittråkigt att det är så förutsägbart. Liksom. Ja, men, och jag måste säga att det kändes som till exempel Andreas Jonsson, väldigt rutinerad artist, han vet hur det är till. Mm. Han kändes nästan liksom
hade gett upp på scenen. Han visste hur det var. Ja. Det var något som var jätteskumt i det. Ja, men jag läste om det, vad det var som hände. Jag läste en intervju med Andreas Jonsson. För det som hände var att i andra versen så började han mumla. Det lät, alltså man vet inte, tappa text. Eller det var någonting som hände och han liksom gick lite fel. Och det som hände var att de har ju sådana in-ears för att höra musiken. Och hans musik var så låg. Och så publikens jubel tog över. Så han hörde inte sig själv och musiken. Så han fick en liten blackout. Och det är sånt som inte får hända. Nej, det är sånt som absolut inte får hända. Men sen så liksom, som han sa, så liksom tog liksom proffsigheten över och han körde på ändå. Men han hörde jättedåligt in sina in-ears. Och det var ju samma sak som hände för Renaida förra året. Var det inte de får ju inte strula så. Nej, teknikstrul. Alltså, det är inte okej. Okay. De ska ju, de har en budget för det här. De ska väl ha arbetare för det. Nej, nu har jag hört mycket om att det har varit problem. De blir anmälda för att det ska vara mycket mobbing bakom scenerna också. Ja, det såg jag någonting om också. Ja, alltså, ja, det börjar kännas väldigt skumt i mellokretsarna skulle jag säga. Som vi sa, byt ut lite personer som vi sa i förra avsnittet. Det känns som att nej, och just det här att de som jag trodde skulle gå vidare. Det är ju bra låtar som jag tror att skulle man ha så att alla mot alla, kanske de skulle gått vidare ändå. Ja. Men jag tror det fanns chans för andra. Mm. Och just att de som jag trodde gick vidare, det bara bekräfta mer och mer det här som att, jag tyckte var jobbigt. Ja, och att det är lite uppgjort. Ja, och gjorde att jag bara, ja. Och det kunde man se till och med när så här, de har redan satt så här final, alltså vilka... Ja, i startordningen. Ja, och bara, nu ska de här två få slåss om den här platsen för att vi har tänkt att Anna Bergendahl kommer passa perfekt. Ja, men precis. Alltså, och det var så genomskinligt. Och just att Christer Björkman stod där, han var ju inte heller chockad. Så han liksom var såhär, ja, jag vet det här. Ja, han gick någon annan. Allt enligt din plan. Ja, han liksom sitter. Nej, förlåt. Mycket, ja, mycket liksom gnäll. Men överlag är jag ändå nöjd med de som gick vidare. För det känns ändå som att de kommer förgylla liksom finalen på sina sätt med sina låtar. Ja, så jag ser fram emot finalen. Det ska jag säga, jag är taggad för finalen. Ja! Och jag bryr mig inte om andra chansen. Nej, andra chansen är ju liksom bottenskrapet i Melodifestivalen. Men nu kommer finalen och på lördag så kommer vi tippa vilka vinner, vilka kommer komma sist. Ja, topp 3, botten 3. Ja, och sen så ska vi också ge våra slutgiltiga poäng. Vilka låtar har varit bäst? Vilka låtar kommer få 11 poäng och vilka kommer få 12 poäng? Så stanna kvar. Ja. Så kan vi få ett slutresultat. Ja, vi ses på lördag hörni. Ha det gott. Ja, och nu går vi.